Tommy, Tommy, ja, kom, ja. Hemliga filten. Ja, ja, hemliga filten. Ja, ja. Så här, nu, nu, nu är det ingen som hör vad vi säger. Ja. Gudrun Schyman. Nej, men prins Daniel. Nej, nej. I samma säng som Anna Bok. Nej, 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 nej. Nakna! Ja. Om ni undrar vad vi håller på med här. Vi skvallrar. Ja, det var så människan skaffade sig språk. Ja, ja, ja. Stefan Löfven. Ja. Så, ja. Och det här får du inte berätta för någon. Nej. För jag lovade precis samma sak. Ja, alltså. Ja. Får se nu, ja. Om jag fattar det här rätt. Gudrun Schyman delade alltså 4 flaskor whisky med prins Daniel, som sen hade sex med en gråtande Anna Bok. En rattfull Stefan Löfven körde runt på hans gräsmatta och sköt småflickor med hagelgevär. Nej, vad jag sa var, jag sov dåligt därför att jag drömde så konstigt. Jaha. Ja, en lögn vandrar ju halvvägs runt jorden innan sanningen fått på sig byxorna. Ja, så är det.